ärligt så är det här bara en jävligt sad mukbang. Eller ja, alltså simple as eating noodles and cry. Alltså, det är varning för tårar, alltså på riktigt. Jag är helt förstörd, som ni kanske kan se att jag gråter som fan. Så att jag har gjort lite nudlar här, bara för att ha någonting att äta på medan jag talar. Jag tänkte prata om dels varför jag är ledsen och sen lite bakgrund till det. Och känner att ni som lider av ångest eller bara allmänt ledsna kan bara sitta och vara ledsen tillsammans med mig. Jag rekommenderar inte att se den här videon ifall du är jätteglad och precis liksom lyckas med någonting och är superglad och så taggad på livet. Och så går du in på den här kanalen och bara, vad fan är det här? Drar ner stämningen, alltså verkligen. Jag är en party pooper i så fall, så att gå ut fort som fad i så fall. Men om du är lika miserable som mig, så kan ni fortsätta titta. Och speciellt den här videon är väldigt, alltså, central i körkort, alltså allt som har med körkort att göra, men också ångest som jag lider av. Och så ni som har precis som jag haft svårt med körkort och sånt, kan ju kolla på den här videon och ändå känna sig att ni inte är ensamma här i världen, för det är vi verkligen inte. Jag kan börja så här att jag körde upp den 13 november 2018 då. Historien börjar egentligen inte så sent, utan den börjar redan i somras. Jag har försökt hålla det här med körkortet lite hemligt på YouTube, för att jag har tänkt hela tiden, den dagen jag klarar körkortet så kommer jag berätta hela historien, för att det är en sjuk, sjuk, stor och alltså innehållsrik historia som jag har angående körkortet. Så jag har kämpat jättemycket med det, och jag har liksom gått intensiv kurs och allting möjligt, och det har liksom inte gått liksom vägen för mig. Och ni kanske vet, för ni som har följt mig länge, att jag har så lätt för mig i skolan. Alltså jag har verkligen jättelätt för mig i skolan, och det har inte alltid varit så heller, utan man får ju verkligen bygga sig upp också. Alltså det är inte så att jag bara gick bra i skolan, utan jag pluggar ju mycket för att få bra betyg och sånt. Men liksom, jag kan säga så här att jag har varit väldigt bortskämd genom livet, alltså verkligen. Alltså mina föräldrar har gjort väldigt mycket för mig. Alltså typ så här, ifall jag säger till min pappa, kan du hämta mig här, kan du köra mig dit, så har han gjort det för mig. Och jag liksom, jag har inte haft så många motgångar i livet liksom. Det här med körkortet har varit verkligen min första motgång i livet. Jag har liksom aldrig haft så svårt och så, en så stor utmaning för mig liksom. Och det är jättebra på ett sätt. Alltså såklart nu när jag är i det, att det känns jättejobbigt för mig. Men när jag väl har kommit ur det och när jag har klarat mitt körkort, då kommer jag vara tacksam för att det har varit en sån utmaning för mig. Då kommer det liksom bara ha gett mig lärdom liksom. Just nu känns det ju för jävligt, kan ni ju lätt räkna ut antagligen. Men jag körde upp då och jag kuggade ganska hårt. Och jag har hört om många, det är också dels därför jag vill berätta om det här nu, innan jag ens har tagit körkortet. Men alltså jag vill verkligen få ut det här så fort som möjligt. För att jag kollar på YouTube-videos. Jag satt liksom innan min uppkörning och verkligen kollade på så många YouTube-videos. Vissa klarade det, vissa kugga. Men de som kuggade, jag vet inte om de bara säger så, eller om det faktiskt var så. Det spelar ingen roll. Alltså jag blir fortfarande liksom påverkad så jävla mycket. Att de säger liksom att de blev kuggade kanske för att de missade någonting litet. Alltså bara ett litet, litet misstag liksom. Och det kan alla göra. Alltså även den som har kört bil i 10 år liksom. Så det har jag liksom haft förståelse för. Men gud, ja. Men den personen klarade det uppenbarligen nästa gång. För att den har bara gjort ett misstag. Och det där skulle inte ens spelat roll ifall den personen hade körkort. Men när jag körde upp då, så var det liksom inte bara ett misstag. Eller två misstag. Eller tre misstag. Utan liksom hela min uppkörning var ett jävla stort misstag. Alltså man kan ju skratta åt det i efterhand. Alltså min första uppkörning, jag brukar förklara det som så att det var komedi. Det var en komedifilm. Alltså det var en sån jävla komedifilm. Alltså det var ju inte ens, alltså han kunde ju trott att jag liksom aldrig hade kört. För att jag var så nervös. Och den där bilen, jag hade aldrig kört en sån bil tidigare. Vi har en ganska gammal bil hemma. Eller gammal, det låter som vi har en så här gammal raggarbil, utan det är liksom bara så att vi har en sån där från 2007 eller någonting, och den är väldigt
enkel för mig eftersom att jag har verkligen blivit van vid den. Och sen när jag kommer till en sån här sprillans ny Volvo X3000 eller vad det nu heter, då blir det liksom wow, vad fan är det här liksom. Så jag vill bara att ni som ser det här, som har kört upp, kanske redan har körkort, kanske körde upp förra året eller någonting, eller ni som har precis som mig kuggat nyligen eller vad som helst, ni som bara vill veta att det är inte alltid att man gör ett litet misstag liksom, eller att köra, att det gick skitbra och man klarade, utan ibland går allt åt helvete. Och det vill jag att ni ska veta, för det hittade jag ingen som sa, alltså det var ingen som sa i någon video såhär, ja men jag, hela min uppförsäljning var ett skämt. Och det ska, man ska inte klacka ner på sig själv, men man får ju också vara lite realistisk. Alltså det var ett skämt, hela min uppförsäljning. Alltså det var inte ens bara någonting jag bara säger nu för att tycka synd om mig själv. Alltså det, alltså hade jag sett det där utifrån ett, alltså ovanstående perspektiv, alltså om jag såg den här bilen åka runt, hade jag ju bara, vad fan håller du på med? Alltså det var så. Jag blev förstås helt förstörd. Och jag känner verkligen att jag vill göra en hel storytime om körkortet när jag klarat det, som sagt. Men det känns som att jag aldrig gör det. Och jag blir så här, ni vet, jag är så energisk. Jag kan inte hålla mig, jag måste säga det liksom. Och det var ju samma med uppkörning. Jag sa ju det till alla. Alltså träffade jag en kompis på bussen. Jag kör upp den 13 november. Jag träffade en, så jag kör upp den 13 november. Och efteråt var inte det lika kul att hela världen visste det. När folk frågade hur det gick och ringde mig direkt efteråt, och jag satt där och började som en fucking idiot. Hur skulle jag förklara det här liksom? Så egentligen vill jag ju göra en video och förklara allting, men jag kan säga, alltså lite teasing om vad som hände kan jag ju säga. Alltså jag kommer gå in på varenda detalj från uppkörningarna, och ja, uppkörningar kan vi tillägga. Och jag kommer även gå in på hur, alltså allting började med körkortet och min intensivkurs jag gick och mina lärare. Alltså jag kan gå in på allting i den videon, så jag bara liksom stryker över det lite nu. Alltså hoppa lite så här, bara nosa lite på sanningen så att säga. Jag blir ju alltså skitledsen, verkligen skitledsen. Jag kan säga att ett av misstagen var att jag körde i en bussfil. Och det, nej men det är väl inte så konstigt, Isabel. Nej, men vad gör jag när jag ser att jag är en bussfil? Jag kör ut över heldragen linje på en motorväg. Alltså det är ju, jag vet inte ens vad jag tänkte människa. Sen då, efteråt jag blev förstörd, folk ringde, jag grät och grät och grät. Jag tror aldrig att jag har varit så ledsen. Och alltså ni som ser det här, ni kommer ju skratta så mycket åt mig. Men då får ni göra det, för att nu mitt i det så känns det här så jobbigt. Alltså vad kommer ju, alltså hade jag sett det här för ett år sedan, jag inte visste hur det var att ta köpet, bara, men fy fan vilket ilandsproblem. Hon gråter. Det värsta som har hänt henne är att hon kuggar på en uppkörning. Var och varenda människa gör ju det. Men som sagt, alltså ni får ju veta med er att jag har inte haft tidigare, alltså utmaningar i livet. Alltså jag, det här är det första jag verkligen lär mig av. Och sen senare i livet kanske jag liksom kommer missa folk, och jag kommer vara med om så mycket värre saker. Kanske uppleva, alltså arbetslöshet eller vad, alltså nu ska jag inte tänka så mycket själv, men alltså ni fattar, alltså det kommer ju komma värre grejer, men just nu har jag inte varit med om något värre, så att just då var ju det här det värsta jag varit med om. Jag har blivit dumpad tidigare och det var också för jävligt, det ligger liksom nummer två, men alltså det här, alltså det slog allt liksom. Så att jag var helt förstörd, folk ringde och frågade hur det gick. Jag kunde inte ens få fram några ord, jag bara skrek och skrek och jag grät så mycket, och pappa satt ju bredvid, för han följde med mig. Hon skulle trösta mig och köra in i bilen framför. Alltså fattar ni? Alltså när jag säger komedi, alltså det är bara förnamnet för det här. Men allt gick bra och jag får gå in mer på det i den storytimen då. Sen då nästa dag mådde jag faktiskt mycket mycket bättre. Så att det var bara just den kvällen. Och så bokade jag en ny uppkörning då den 28 november. Så alltså ungefär 2 veckors mellanrum. Och 28 november by the way min mammas födelsedag. Och det är idag när jag spelar in den här videon då. Så ju det gick, alltså denna gången måste jag säga att det gick bättre i alla fall. Jag fick en väldigt bra instruktör och, eller inspektör kanske det heter. Ja, jag gjorde ju en del misstag vilket jag förstår, och det var ganska grova misstag. Inte så grova som på första, men ändå liksom värt att kugga liksom. Det, jag klandrar inte de som kuggade mig, för att de hade all rätt att göra det liksom. Några gånger var jag helt själv och jag hade inte sagt till en jävla att jag hade uppkörning. Alltså bara till min mamma, pappa och min bror. Alltså för dem, det var 3 stycken i hela världen som visste.
jag ljög för Rebecka, för att jag hade tänkt att jag skulle spela in till YouTube. Jag överraskade mina kompisar, jag kom till skolan, jag har körkort, jag hade prov direkt efter i skolan. You know, it didn't turn out that well because I'm home and sick. Nej, men jag tänkte säga att jag ska överraska Rebecka, så jag ljög för henne. Jag sa att jag var sjuk, jag liksom verkligen alltså, levde mig in i det. Jag sa det flera gånger såhär bara... liksom redan 2 dagar innan, bara, jag känner mig sjuk. Och jag skrev, jag bara tror inte jag kommer, men jag är sjuk. Och typ jag kommer bara till provet såhär liksom. Och hon bara, men jag kommer till det den här tiden. Jag bara, nej men jag sov hos Brian liksom. Alltså jag ljög lite. Och sen var jag tvungen att skriva till henne direkt. Alltså jag var helt själv där. Och då fick jag ju skriva till henne, bara jag har ljugit, jag hade uppkörning och jag kuggade så jävla hårt. Men hon var jättesnäll, hon sa att vi kunde ses senare och prata om det och så. Sedan så ringde jag Brian, han var den första jag ringde, för jag ville inte säga det till mina föräldrar för det var så jävla hemskt. Så jag bara grät och grät och han bara, vad är det? För han visste ju inte, alltså inte ens Brian visste att jag hade uppkörning liksom. Och jag bara, ja men jag kuggade igen. Och det är bara det att, som jag säger, så har jag så lätt för skolan, alltså teorin, alltså jag kunde plugga en dag innan och jag klarade liksom, men när det kommer till att köra bil, alltså jag vet inte vad jag håller på med. Alltså det är inte bara att, det är inte så att jag suger på att köra bil eller någonting sånt, nu kommer ingen våga åka med mig när jag försöker, men det är just när jag sitter där på uppkörningen och jag är så spänd och så nervös, så bara går allt åt helvete. Och jag kan ju tillägga att på min första uppkörning så spöregnade, det var mörkt ute, det regnade, alltså så mycket, alltså jag såg ingenting, hela här rutan var helt immig. Och sen nu när jag körde upp så var det sån här riktig vintersol, om ni fattar vad jag menar, alltså sån som bara bländar ögat, så jag såg inte ens vilken fil jag fucking låg i på motorvägen. Ja, det, ni hör ju hur det låter. Sen berättade jag för mina föräldrar, så jag bokat en ny tid igen, som min tredje uppkörning då. Och ja, det, alltså nu kommer vi över det här i ångesten. Det här är lite översiktligt vad som hände, men jag kommer göra en hel video och bara prata exakt på detalj, allting om körskolan, allting om, alltså allt om körkortet helt enkelt, när jag har fått det där körkortet. Och det kommer antagligen ta 3 år innan jag har fått det där körkortet. Min teori kommer ju gå ut den 31 december, så vi får ju se om jag får om teorin. Så får jag ta det till sommaren istället, alltså jag orkar inte ens. Men nu blir det fan underskattat. Då kommer jag göra allting. Men nu kan vi gå över i ångesten då. Jag lider av så jävla mycket ångest. Och det är inte någonting jag pratar om med någon. För att jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. För de flesta i min omgivning. Alltså ångest är någonting vi inte pratar om så mycket. Alltså typ Rebecka, hon är ju verkligen den jag liksom är med mest och så. Och hon har liksom aldrig upplevt ångest. Så jag, det är liksom så att jag borde ju verkligen inte göra det. Alltså det är inte så att hon har någonsin fått mig att känna så. Men det är så svårt att förklara att jag nästan skäms här. Och mina föräldrar kan inte alls relatera liksom. Det känns som att det blir blivit mer centralt idag. Att man pratar om psykisk ohälsa och sånt. Men liksom, det är bara så svårt att förklara det jag känner. Men alltså jag har inte ens bara psykisk ångest. Jag har fysisk ångest. Alltså jag får liksom ont. Igår liksom kunde jag inte sova för att jag hade så jävla ont. Jag liksom trycker med bröstet. Jag har svårt att andas. Jag får utslag. Alltså det är verkligen ett stort problem. Och då tänker jag, jag tänker hela 2:an på gymnasiet, ni hade så mycket i skolan och sånt. Så tänkte jag, ah jag ska gå till kurator. Och min lärare så här sa att jag ska gå till kurator. För han tyckte verkligen att jag behöver hjälp. Så det är verkligen på den här nivån, sök hjälp Isabel. Men då får jag ångest över att gå till kurator. Då blir jag för här, när ska jag hinna det? Alltså tidsmässigt så får jag ångest. Sen att jag ska gå dit och dela med mig om mina saker och sitta och prata. Så jag är för stressad för att göra det. Alltså det är, det händer bara inte, jag söker fan inte hjälp för detta. Och liksom, jag hatar att prata om det. Alltså jag har jättelätt att prata känslor och allting. Men just när det kommer till ångest, jag har jättesvårt att prata om det. Jag kan inte prata om det. För jag är så rädd att ingen ska förstå vad jag menar när jag säger att jag liksom har ont. Och jag liksom inför varje körlektion så kände jag press över bröstet. Jag gick inte en psykurs. Alltså jag spenderade 2 veckor på körskolan och det enda jag gjorde var att må dåligt. Jag ville bara att det skulle vara över hela tiden. Alltså varje gång jag satte mig i den där körskolebiten så ville jag ju bara att det skulle vara över. Så jag lärde mig ju ingenting. Så de där 22 veckorna var ju åt helvete liksom. Och sen nu, alltså det är så ångestladdat det här fucking körskolan. Så jag ville bara lägga det på hyllan. Jag ville verkligen bli av med det. Jag ville stryka ett streck och bara gå vidare och kunna skratta åt det här fucking komediscenen jag har gjort på den här jävla uppkörningen. Alltså jag ville bara liksom känna att det var värt det liksom.
Men så kuggar jag igen. Och då får jag gå igenom det här 2 veckor av smärta igen. Och liksom inte bara de här 2 veckorna som är så jävla jobbiga. Och jag måste tänka hela tiden på att jag måste köra. Och jag måste lära mig. Och jag måste göra bättre ifrån mig. Utan, alltså, det största problemet är ju innan uppkörningen. Alltså jag får ångestattack. Alltså jag sitter och bara skakar. Alltså jag klarar inte av det där. Alltså det är för jobbigt för mig. Alltså det är för spänd tillfälle. Alltså när jag vet att jag är bra på någonting, typ inför ett prov. Visst, jag har ångest och jag känner mig stressad. Men jag får liksom lite panik för att jag vet, det här klarar du, Isabelle. Men när det kommer till uppkörningen, liksom, jag vet ju nästan med mig, jag klarar inte det här. Och det är klart man ska gå med inställning, jag klarar det här. Men någonstans vet jag att jag gör inte det, för att jag gör bara bort mig. Så jag gör bara fel när jag kör. När någon sitter och tittar på mig, alltså. Jag har ju hört om, alltså de enda, alltså de jag känner har ju bara haft problem med teorin. Jag känner ju ingen nästan som har haft problem med uppkörning. Och det är ofta så liksom att folk liksom har svårt med teorin. Men teorin, jag ska inte förminska någonting, för att det, jag vet till exempel, en av mina vänner fick ju om teorin 4 gånger liksom. Och det är ju skitjobbigt, alltså det är ju lika svårt det. Men, alltså från mitt perspektiv, inte bara för att jag är bättre på det teoretiska, utan för att liksom göra teori, då är det, du hänger det på dig själv. Du kan sitta och liksom plugga i din egen ensamhet. Du kan gå dit i din egen ensamhet och göra ditt prov. Men när någon ska sitta och bedöma en, alltså det är så jävla pressat för mig. Jag klarar inte av det. Alltså när någon sitter och liksom på plats bedömer dig, alltså det går inte. Och sen också att det är också mycket billigare, men priset ska ju inte ha någon betydelse. Jag menar att teori kostar upp 300 och uppkörning kostar 1 och 2 liksom, så att. Men det var bara det jag ville ha sagt. Jag hoppas att någon som ser den här videon också i min sits så har kuggat. Ni får jättegärna skriva till mig på min DM. Det var en tjej som skrev till mig faktiskt häromdagen, som berättade om sin upplevelse att hon hade kuggat typ 4 gånger eller vad det var. Och det, alltså jag vill verkligen, alltså om det är någon som har kuggat här och eller liksom har körkort nu och hade kuggat liksom, alltså snälla bara skriv till mig på Snap eller på Instagram. Jag skriver det här. Jag kommer svara i alla, så vi kan bara gadda ihop oss om det här, alltså, så att jag inte känner mig så ensam. Ja. Och sen kommer det en video, förhoppningsvis, när jag pratar om allting och hur det var liksom. Jag och Rebecka hade på samma dag uppkörning och hon klarade det, alltså, vilket jag är jätteglad för. Men hur pressat det var liksom, alltså. Jag får bara gå in på det i den videon. Men nu har ni vetat lite om hur jag känner, och jag hoppas att ni kan förstå. Så hörs vi och syns i nästa video helt enkelt. Alltså ni vet, jag gillar om ni vill ha fler sådana här konstiga videos, bara när jag äter och gråter. Alltså fattar ni vad hemskt det där är? Men ja. Så hörs vi och syns i nästa video helt enkelt. Puss i repastej. Mwah.